var otroligt överraskande när jag blev nominerad till årets talare. Jag känner mig väldigt glad såklart och tacksam till just Tala Forum att vi har haft sånt bra samarbete det här året. Det har varit helt otroligt att få komma fram så här. För mig utmärker en bra talare när man vågar interagera med publiken, när man vågar skapa någonting på plats med deltagarna. Någonting som man kanske inte ens kan kontrollera själv som talare. Jag tycker också om när man är personlig och vågar vara berörande, men också att man vågar skämta tillsammans och skratta åt livet och tillvaron. Sen så, jag själv tycker om att föreläsa forskningsbaserat och tycker alltid det är intressant när andra föreläsare också lutar sig tillbaka mot forskning. Jag brinner ju för det här med lycka och att avliva myter om lycka, speciellt på arbetsplatsen. Så att det första jag brukar prata om är hur det inte handlar om att tänka positivt för att må bättre i vardagen, utan att hitta till ett gott agerande snarare än att vi ska tänka på ett visst sätt. Jag brukar också betona det här med att vår hjärna är faktiskt inte intresserad av att vi ska vara lyckliga hela dagarna i ända, utan den är intresserad av att överleva. Men vem vill ha ett liv där man bara överlever hela tiden? Det handlar mina föreläsningar om.